Jojo Bitches och välkomna! Idag ska vi göra ett äckligt grovt prank på min granne Alex. Efter förra pranket, när vi prankade honom att jag hade en tjej bakom ryggen på Jonas, så tyckte han det var för mesigt. Så han sa, ska ni pranka mig igen så gör det grovt. Okej Alex, jag antar utmaningen. Nu ska vi pranka dig grovt. Det är nämligen så att idag så kommer Jonna att ringa upp honom och jag kommer ha gömt mig ute och låtsas att jag är iväg någonstans. Så kommer hon be honom vakta Batman medan hon åker ner till banken. Och eftersom Alex alltid sitter vid mobilen när han är här, så har vi det perfekta pranket för honom. Jag kommer smyga upp och ta ut Batman ur lägenheten. Sen när Jonna kommer tillbaka kommer han vara borta. Så ja, det kommer bli totalt kaos. Ni får helt enkelt se vad vi har hittat på. Så glöm inte att tumma upp det här klippet. Hashtagga team Jockiboi, så kör vi. Batman. Ja, snälla, snälla, snälla. Ja, det är lugnt. Batman. Jag måste lägga dig. Ja, jag kan inte stanna här så länge, för jag ska hjälpa pappa om den grejen om en kvart. Det här kommer ta typ 20 minuter, så. Ja. Men, ja, jag kan vänta, det är inga problem. Är du säker? Ja, då. Ska du köpa skinnen i så fall? Ja. Jag måste nu mot Alex nu med vän. Ja. Men vad är det som kom? Ja, tack så jättemycket, Jonas. Inga problem. Nu har Jonna kommit ner här och du är på banken och jag har varit gömd där ute, så nu börjar pranket på riktigt. Mm. Jag kommer smyga upp för trapporna, öppna dörren jättetyst för att en hund hör 100 gånger bättre. Mm. Och när vi är borta så sitter Batman konstant vid dörren nästan. Mm. Så jag ska försöka få ut honom i lägenheten utan att Alex märker det och sedan lämna dörren öppen. Och därefter så kommer Jonna komma in och självklart undra vart Batman är. Och sen kommer jag komma efter det, men jag kommer inte säga vad som kommer hända då, utan vi ska skrämma livet ur Alex, så nu kör vi! Varför är dörren öppen? Inte idag. Vi har en hund, Alex. Ja. Ja. Batman kan springa ut. Men Batman har ju inte sprungit ut. Nej. Vart är han? Han är här i lägenheten, jag såg ju han precis. Har du varit ute utan att stänga dörren? Vart är han? Jag har inte varit ute. Vart är han då, Alex? Han är här, jag såg ju precis nu. Alltså han är så här liten, vet du? Alltså Billa ser inte honom. Nej, men jag såg ju han precis nyss här. Okej, och vart är han då? Här någonstans, för han har ju inte henne, han kan ju inte öppna dörren. Precis. Nej, exakt, så du måste ju öppna dörren. Hur ska jag kunna öppna dörren? Ta lite ansvar, den hund det handlar om, alltså. Ja, men han har ju inte, han är ju här någonstans. Ja, men vart är han? Du är ju suttit på din fucking telefon, eller? Ja. Vad fan kollar du under jävla soffan? Vad driver du med mig, Alex? Ja, han kan ju ha sprungit i... Han kan ju vara överallt. Alltså, ärligt alltså. Du får ha lite ansvar. Du fick ett ansvar. Jag skulle vara borta 20 minuter. Ja. Ja, jag kommer med för en kvart. Ja, jag kommer. Vi kommer. Vad är det nu? Vad är det ni håller på med, alltså? Vadå? Batman har blivit påkörd. Är ni helt jävla dumma i huvudet? Har ni inget ansvar? Jag har inte gjort någonting! Driver du med mig? Alltså, jag såg ju Batman nyss. Hur kan han bli påkörd? Vad håller ni på med, alltså? Men hur? Jag har inte gjort någonting, jag hann! Alltså, jag lämnar er en stund här hemma. Och ni kan inte ens ta hand om en jävla hund, alltså. Fucking driv! Vad håller ni på med? Jag har inte gjort någonting. Ja, du kan gå ner till dig och du och jag ska åka till sjukhuset, till veterinären. Var är han då? Ja, han är på hos veterinären, han är påkörd. Jag vet inte hur det är. Och du behöver aldrig mer hundvakt, alltså. Alltså, vad har du suttit med mobilen eller vad har du gjort det? Ja.
Jag bara, varför kollar du inte koll? Hon ringer till dig för att du ska vara hundvakt, inte för att du ska sitta och surfa på mobilen. Han satt på telefonen när jag kom upp. Ja, det är helt jävla otroligt alltså. Är det viktigt att Facebook och Instagram och hålla koll på vår hund? Vi gav dig ett ansvar. Ja, det ett jävla ansvar. Det betyder bra. Ja. Nu måste vi åka så du får gå ner. Fan, man. Förlåt. Jag skojar med dig. Det är ett prank. Det är ett prank. Jag skojar med dig. Förlåt. Shit. Shit vad du skakar. Förlåt. Jag vet att det var grovt. Men du har sagt att du vill att vi skulle göra ett grovt prank mot dig en gång. Du har faktiskt sagt det. Och nu har du ditt grova prank. Shit, har du gråtit? Ja, det är klart. Jag trodde att Batman var död. Du låg ju upp, Ben! Fast det var faktiskt du som sa, ska ni pranka mig ska det vara grovt. Han lever. Vart är han då? Jag la in honom på... Kom! Kom! Du, Ben! Där har vi honom! Märkte du ingenting när jag öppnade den? Nej, alltså jag, ingenting. Alltså jag filmade och jag hörde, alltså det hördes ingenting. Och så satt den perfekt i hallen där. Alltså. Han satt precis innanför dörren och bara tittade på honom. Jag började inte ens ropa på honom. Hej, gjorde bara så här med fingret så sprang jag ner till honom. Åh, Nuppe. Jag har varit hemma hela tiden och jag har varit utanför. Här utanför? Ja. Men jag var aldrig på banken. Nej. Jag mötte upp Jocke här utanför. Vi har bara stått ner vid porten. Sluta. Du får inte driva sådär. Du får pranka mig någon gång då. Nu vill jag se dig göra något grovt. Det kommer bli något jävla grovt. Det är därför vi väntar så länge att pranka dig, för vi känner dig så väl nu. Vi visste att du skulle sitta med mobilen. Och det var vår grej vi gick på. Antingen är det tv-spel eller så är det telefonen. Det där fixar vi då, baby. Bra. Men jag känner fortfarande skuldkänslor alltså. Batman är som, eller Alex är som en morbror för Batman. Ja. Du fattar aldrig jag kommer vara på eller? Nej. Nej, jag tänkte det bara låta han stå där, för det står ju där jämt. Ja. Men vi har gömt en i hallen, har jag. Och sen har jag en i fickan som jag filmat lite med när jag gick på hämtarna. Jaha.